Thank you.
2016, and it has just 1.5 minutes. Tiden 05.34 gör Kista 7-4 genom nummer 26, Jesper Ruda, assisterad av nummer 9, Nils Thorsson. Tid 09.05
16, Niklas Pettersson, 2 minuter för Pappa. Thank you.
Ja, det är inte. Det är inte bra. Det är inte Thank you.
sa det till att han är Rå!